What up, people? It's Cows here, and welcome to How to 4%. To understand how to 4%, we gotta know what 4% is. Basically, attempting to escape from the hook by yourself is a 4% chance. Therefore, you have the name 4%. Quite simple. So, if we attempted to unhook ourselves 100 times, we would escape 4 of those, right? Wrong. What if we tried to unhook ourselves 6 times over the course of 2 games and succeed? Using binomial distribution, the scenario would have been a 16% chance increase of happening. In 10 games, 37%, and so on. But at any given moment, when you try to unhook yourself, it would still be the 4% chance. Ja, men berätta vad hände då. Jag såg någon som timing. Wow. Det är som du vill spela där istället. Ja, vi kan testa något game här. What the fuck, jag börjar i grus. Okay, there's a couple of things that I want you to know here. I hadn't been playing Dead by Daylight for like 10 days because I've been into like playing scenes and stuff. Oh, snyggt alltså. Nice! Ah! Meanwhile, Barbie has been in the US for 10 days. And you all know that us playing together is kind of a meme because I always 4% in his face. Yeah, what did we... No, my... I just might! Okay, if you're not gonna unhook me, I'll just unhook myself. And with that said, just enjoy the video. Stuck a point. So jävla bra. Nej, men jag vill ha säker kropp. Hey, Barbie! Ja, nej. Nej, kom igen. Barbie! Fan, var det där? Ja. Då har du så är... Nej! Det går ju inte om du ska... Åh! Oh, jag kan 4% nu när du... Jaha, okej. Okay. ...är nära. Ja. Men det finns inte! Ja, men lägg av det! Ja, men för fan alltså! Nej! Fuck det här. Warby! Ja, men kan du lägga av? Jag börjar fan gråta snart alltså. Nej! Jo, det här är första gamet vi spelar. Det var till USA i... Fan, 10 dagar! Ja, men det spelar väl ingen roll? Nej! Jag är fortfarande där! Och du hoppar i mitt ansikte igen! För fan! Fitta! Aj, ja, vi kan ju spela CIA istället. Jag orkar inte med. Nu ringer det. Ja, vi hörs. Vi spelar... Nej, men det får inte hända. Tänk att det är 4% chans för att jag får content. Tror du att de glasögonen kommer hålla mig borta från 10%? Ja, jag kommer inte kunna se dig. Ja, fan koll på. Det var jävligt snyggt. Han är här ju! Jag pallar inte. Nu får han fan lägga av. Släpp alla bara. Ja, men gå in där bara. Han efter dig. Jävlar många slag jag tog för dock. Ja, jag såg det. Ja, jag kan inte vara här. Hej! Nej. Barbie! Nej, den här gången finns det faktiskt tyvärr inte. Jag måste ju testa i alla fall. Ja, men lägg av! Inte jävlar! Nej! Nej! Och vad händer nu? Vad händer nu? Vad händer nu? Men jag kan på! Nej, men du får lägga av! Jag testar en gång! Vad händer? Jag tror BHVR har gett mig mer procent. För att jag ska få content. Det här är ju inte mänskligt. Det är inte kul längre! Jag vill inte spela, men jag är inte kul att leka med dig igen. Jag vill inte. Nej, jag vill men inte. Men vad händer allvarligt?
Do I have the numbers with me? Do I have the numbers with me? Nej, du har inte. Vem har fan det? Uh-oh. Oj då! Yay, jag kommer ut. Det första gången, det var bara tur. Det var bara tur. Andra gången, det var jävligt tur. I say no. Barbie say no. Luke say no. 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 No numbers. Då kör vi. No numbers. No numbers. No numbers. Nej, lägg av. Okej, jag var bara tvungen alltså. Han har the numbers. Nej. Han har the numbers. Han hade the fucking numbers. Barbie? Mm. Vill du testa att ha the numbers? Ja, jag har the numbers. Det är klart jag har the numbers nu när inte du har det. Är du med nu? Ja, jag är med. Är du med nu? Ja, men du. Jag hörde allt det där. Now that you play with cows, he has all the 4% chances, bro. Don't even start with that. Yeah, to be honest, like, I'm not even gonna try because it's not funny anymore. No, it's not funny. Like, we have reached, like, every possible scenario of me 4%ing. Yeah. So it's... I don't even wanna try anymore. No, it's too much. Yeah, I gotta find a new thing. Baba! Well, oh shit, the basement's here. Let's see. Here comes Sammy. Wait, is he... Okay. Is he camping, Insidious? What? Is he Insidious camping? The killer? Well, I'll just get off by myself. Well, I'll just get off by myself. There's actually no way you 4% it. Wait, dude. There's no fucking way. Dude, you're kidding me. You're fucking kidding me. I tried once! There's no way you got off the hook, bro. You're actually fucking kidding me. No. No. No, you did not, dude. Tell me that was someone saving you. It was not someone saving you. Are you fucking kidding me, dude? Fuck off, bro. I'm tired of your stupid shit. I'm tired of your stupid shit. It's not fun anymore. No, it's not fun. It's dumb. Stop that. It's not... Why are you gonna do that, bro? Fuck! What? But I still have the numbers with me, god fucking damn it. It's not fun! I know. Hi. Half a roller is no fun. I wanna leave this game so bad, dude. I'm just gonna... Oh my god. First game, bro! Come on! Oh my god, dude! Let's fucking go, dude!